Tack så jättemycket för inbjudan till er kongress. Det är jättekul att vara här. Jag var också här igår och lyssnade på Cinevas inledning. TSO firar snart 70 år. Om en månad har vi 70-årsjubileum. Och Vårdförbundet har jag att tacka för en hel del av de fackliga segrar som vi har skördat genom åren. Ni har betytt väldigt mycket för våra framgångar. Ni gör det också idag. Och ni har möjlighet att spela en väldigt viktig roll också för de gemensamma utmaningar som vi har i framtiden. Inför det här 70-årsjubileet så har jag börjat ägna mig åt att djupdyka lite grann i vår historia. Och det är fantastiskt spännande läsning. Inte minst att ta del av alla de duktiga fackliga ledare som vi har haft inom TSO-förbunden genom åren. En sån person, det är Gerda Höjer. En fantastisk, inspirerande, stark facklig ledare. Hon var sjuksköterska, hon var fackföreningsledare och hon var politiker. Ni hette ju inte Vårdförbundet på den tiden, ni hette ju Svensk sjuksköterskeförening. Och den här föreningen gick med i TSO 1946 och då tog också Gerda Höjer plats i TSOs styrelse då hon satt fram till 1961. Hon var inte den första kvinnan i TSOs styrelse, men hon var under ett antal år faktiskt den enda kvinnan i TSOs styrelsen. Om man tittar på hennes gärning och hennes karriär så är det väldigt spännande att se att hon tog väldigt många hårda fackliga strider och hon hade också en hel del framgångar under sin karriär som fackföreningsledare. 1951 så förde hon en stenhård lönestrid med massuppsägningar för att se till att få upp lönerna för sjuksköterskorna. Under den tiden så la man i riksdagen en proposition om en tvångslag för att förhindra den här konflikten, för att sätta stopp för konflikten. Och man extrainkallade Sveriges riksdag mitt under sommaruppehållet just för att se till att motverka detta. Gerda Höjer var ju också ledamot för Folkpartiet i riksdagen. Idag skulle det vara omöjligt att kombinera det fackliga ledarskapet och samtidigt sitta i riksdagen. Jag tror inte att Cineva skulle ha tid med det helt enkelt. Men på den tiden så var det väldigt vanligt att man faktiskt som facklig ledare också var bland annat riksdagsledamot. Och Gerda Höjer, hon såg till att ro i land de här förhandlingarna bara någon dag innan det att man skulle besluta om den här tvångslagstiftningen. Och hon fick till ett riktigt bra avtal med kraftigt höjda löner för sjuksköterskorna. Det måste ha varit en otroligt spännande tid. Man önskar ju att man har möjlighet att dyka tillbaka för att få med och uppleva det hon faktiskt åstadkom under den här stora konflikten 51. Det finns jättemycket att berätta om Gerda Höjer. En sån sak var ju att det var under hennes ordförandetid som legitimationen kom. Det var också då som det blev lagligt för män att bli sjuksköterskor. Men det finns väldigt mycket mer att säga om henne, men hon är en sån fantastisk företrädare. Och det jag ser också, det är ju att kvinnorna i TSO har spelat en väldigt viktig roll för jämställdheten i Sverige. 1970 hade vi en kongress där vi tog ett radikalt jämställdhetsprogram på den tiden då, ett radikalt program för jämställdhet. Och det var kvinnorna, viktiga kvinnogrupper i TSO, lärare, sjuksköterskor och andra som såg till att också få med männen på de här frågeställningarna. De som var motståndare till TSO, de sa: de här förslagen, de kommer att få sådana samhällsomdanande konsekvenser. Och tack och lov för det, för det har det ju faktiskt inneburit. Det vi krävde, det var allmän barnomsorg, vi krävde en föräldraförsäkring och vi krävde särbeskattning. LO-kvinnorna, de ville ha en moderskapsförsäkring. Men TSO tyckte då, precis som vi tycker idag, att föräldraskapet är både en rätt och ett ansvar såväl för mannen som för kvinnan. Och det sägs att det var på en middag med Olof Palme som TSOs styrelse då hade tillsammans med statsministern, som ett antal kvinnor i TSO verkligen argumenterade för varför det skulle vara en föräldraförsäkring och inte en moderskapsförsäkring. Och det sägs att Palme efter den diskussionen lär ha sagt: ja, det står klart att det får bli en föräldraförsäkring. Så vi har haft ett
väldigt stort inflytande över just hur jämställdhetspolitiken har utvecklats. Det man kan konstatera också när det gäller särbeskattningen som kom 1971, samma år som jag föddes, och kan inte alls ta åt mig äran av något av det som hänt tidigare. Men det vi kunde konstatera då, att när man började beskatta individen istället för familjen, så ökade de gifta kvinnornas sysselsättningsgrad från 50% till 80% på ett decennium. Det är ju helt fantastiskt. Och det visar också på hur viktigt de här politiska reformerna är. Och det visar också vad vi kan åstadkomma när vi samlar oss. Och det visar att det arbete som sker ute på våra arbetsplatser, på avdelningar, på kliniker, också hänger ihop med det som vi gör på den politiska gemensamma nivån när vi arbetar fackligt. TSOs första kvinnliga ordförande kom från Vårdförbundet. Det var Inger Olsson som efterträdde Björn Rosengren 1994. Jag har haft förmånen också att under nästan 10 års tid i TSOs styrelse arbeta med väldigt framgångsrika kvinnor i Vårdförbundet. Och jag har ju inte varit ordförande i TSO i 10 år, det har jag varit i 3 år. Men jag satt också i TSO-styrelsen innan dess, eftersom jag var ordförande då i Vision, ert systerförbund, under ett antal år. Så under de här 10 åren som jag har erfarenhet av TSO-styrelsen så har jag arbetat då tillsammans med Eva Fernvall, Anna-Karin Eklund och nu Sineva. Ni och du, Sineva, har ju en väldigt viktig roll i TSO, det gemensamma arbetet i TSO. Och jag vill också passa på att tacka dig så mycket för alla de viktiga bidrag som du ger. Och också för din vänskap, Sineva. Jag tror att det är viktigt att vi håller samman. Jag är helt övertygad om att du och jag och många andra har många år framför oss. Där vi också kommer att kunna skörda många nya fackliga segrar. Det är ju så att TSO och TSO-förbunden behöver Vårdförbundets både kunskaper, insikter och det driv som ni har. Och ni har också nytta av att tillsammans med de andra förbunden i TSO i de frågor som är gemensamma formulera krav och gemensamma ståndpunkter och driva frågor tillsammans med oss andra. Väldigt mycket har ju hänt sedan Gerda Höjers tid. Idag är det så att av de 14 förbunden i TSO så leds 8 utav dem utav kvinnor. Det finns ingen central organisation som har så många framgångsrika och kraftfulla kvinnliga ledare som i TSO. Och det är något som jag är otroligt stolt över, ska ni veta. Ibland brukar jag få frågan, vad är TSOs roll egentligen? Liksom, vad gör ni? Vad är TSO-rollen? Jag tänkte säga några korta ord om det. Den fackliga grundidén, den handlar ju om att genom att sluta oss samman så blir vi starkare än var och en för sig. Medlemmar i yrkesgrupper eller på arbetsplatser sluter sig samman. Och de sluter sig samman i ett fackförbund. Och på samma sätt har vi i TSO valt att sluta oss samman för att kunna påverka i våra gemensamma frågor. Vi är en strategisk allians utav 14 förbund. Och man kan säga att den historiska ansvarsfördelningen, den har handlat om att det är förbunden som rekryterar och organiserar medlemmar. Det är förbunden som jobbar med yrkesfrågorna. Förbunden jobbar också genom kollektivavtalen och genom att påverka arbetsgivaren. TSOs roll är att utifrån detta påverka på den gemensamma arenan, alltså gentemot politiken. Oavsett statsmakten finns i Stockholm eller Bryssel, så är det de gemensamma frågorna riktat mot politiken, mot beslutsfattare. Och det är självklart så att förbund också jobbar med en del politiska frågor. Det gör ju ni, alltså alla förbund som jobbar i den politiskt styrda verksamheten framförallt, jobbar ju mycket med politiska sakfrågor. Men i de frågor som är gemensamma, om vi vill påverka arbetslöshetsförsäkringen eller sjukförsäkringen och rehabkedjan, då ska vi hålla samman. Därför att om vi har 14 olika förslag, då blir det ett smörgåsbord för våra politiker. Då kan de välja att vraka. Men när vi har ett förslag som vi går fram med gemensam kraft, då har vi också mycket större förutsättningar att kunna få genomslag och kunna driva igenom våra frågor. Det som förenar TSO-förbunden, det är ju inte bara att vi samlar välutbildade yrkesgrupper. För det är ju en sån sak som förenar oss.
Det vi också har är att vi har en gemensam värdegrund om allas lika värde. Vi har en partipolitisk fristående roll. Både TSO och alla förbund inom TSO är partipolitiskt fristående. Och det ger oss också en hög trovärdighet. En annan viktig sak som förenar oss är ju att vi inte bara har det snäva yrkes- eller medlemsintresset. Vi har också ett stort samhällsengagemang. Och det som är häftigt att se, det är ju att i alla förbund inom TSO så jobbar man också med verksamhetsutveckling. Det är inte bara frågan om det egna yrket, det handlar också om hur utvecklar vi verksamheten. Så när jag åker runt och möter förbund så handlar det om hur sätter vi medborgaren i fokus? Hur sätter vi patienten, läsaren, brukaren, eleven i centrum för vårt arbete? Och det är något som också förenar oss i det starka engagemanget vi har både i samhällsfrågor och i verksamhetsutvecklingsfrågor. Vi har gjort ett nytt handslag mellan TSO-förbunden när vi har tydliggjort vår nya roll. Och den viktigaste rollen är att vi är just en påverkansorganisation. Och vårt uppdrag är att påverka politiska beslutsfattare, journalister, media och andra organisationer. Både i Sverige och på den europeiska arenan. Och de kärnområden som vi har sagt är de viktiga kärnområdena för TSO. Det handlar ju om dels EU och partsmodellen. Det handlar om trygghetssystemen, arbetsmarknad, utbildning, ekonomi. Och det handlar om jämställdhet och mångfald. En annan sak som jag är vansinnigt stolt över, det är ju att TSO-förbundens samlade medlemsantal ökar. Vi är snart 1,3 miljoner tillsammans i våra 14 förbund. Exakt 1 miljon 283 000 medlemmar i TSO-förbunden. Om ett par år så kan faktiskt TSO vara Sveriges största centralorganisation. Och det som är unikt också med oss, det är att vi har idag en högre organisationsgrad bland välutbildade än bland arbetare. Och det är faktiskt världsunikt att det ser ut på det sättet. Men sen är ju inte storleken i sig, utan det är ju vad vi använder vår gemensamma styrka till som är det viktigaste. Och då ska jag vilja säga så här, att det vi ska använda vår gemensamma styrka till, det är ju att utveckla och skapa ett arbetsliv som är jämställt, hållbart och framgångsrikt. Ett arbetsliv som när man går till jobbet blir faktiskt frisk av att gå till jobbet. Och ett arbetsliv där vi också utvecklas både individuellt och tillsammans med andra. Där vi bidrar till de här verksamhetsförbättringarna. Där vi får en högre kvalitet och när vi går hem efter jobbet, dagens slut eller arbetspassets slut, så ska vi känna en stolthet och en glädje för vad vi har åstadkommit. Vi har väldigt goda förutsättningar att påverka samhällsutvecklingen. Vi finns på hela svensk arbetsmarknad. Vi representerar viktiga samhällsbärande grupper. Det handlar om lärare, sjuksköterskor, barnmorskor, biomedicinska analytiker, tekniker, ingenjörer, diakoner, skådespelare. Det handlar om tjänstemän i bank och försäkring, på apoteken. Det handlar om kommuner, landsting, stat och privata företag. Och 200 000 av medlemmarna i TSO-förbunden är också chefer. Så på det sättet är vi ju en gemensam kraft också för ledarskapet utifrån det fackliga perspektivet. Vi vet, och det vet också politikerna, att det är TSO-förbundens medlemmar som avgör de politiska valen i Sverige. Vi har mätt ända sedan 1968. Och då kan vi konstatera att så som TSO-förbundens medlemmar röstar, så röstar också svenska folket. Och när TSO har processat en fråga så vet ju också politikerna att vi har varit tvungna att ta hänsyn till välfärdssektorerna, till den privata sektorns konkurrenskraft, till olika yrkesgruppers intressen och perspektiv. Och det innebär ju att när vi också levererar ett förslag till lösning, Så ligger vi ofta väldigt nära där också politiken faktiskt kan använda det förslaget för att åstadkomma just den här förändringen. Så var det till exempel skattereformen 90-91 när vi fick gehör för och var kanske en viktig nyckel till att den gick i lås, den reformen. Så är det också idag när det gäller arbetslöshetsförsäkringen och sjukförsäkringen där TSO-förslagen i allra högsta grad är aktuella och levande i den här parlamentariska sjukförsäkringskommittén som nu sitter och arbetar.
Vi har ett par gemensamma viktiga utmaningar och jag funderade inför den här kongressen. Hur ska jag nu få med så många utmaningar som möjligt på den här tiden och ändå säga något vettigt? Så jag kommer inte kunna prata om allihopa, men det är några saker som jag ändå vill lyfta fram som jag ser är väldigt viktiga. En sån gemensam utmaning, det är ju den globaliserade ekonomin och arbetsmarknaden med en väldigt hög dynamik på svensk arbetsmarknad. Vet ni om att 900 000 jobb ungefär omsätts varje år? 450 000 jobb försvinner och lika många tillkommer. Och det som är utmaningen, det är att skapa fler nya jobb än de som försvinner. För att vi ska klara den här utmaningen och för att vi ska klara konkurrenskraften och också kunna ha ett långt och hållbart framgångsrikt arbetsliv, så krävs det två saker för att just gynna den här omställningsförmågan. Den ena saken, det handlar om kompetensutveckling och livslångt lärande. Den andra saken handlar om att ha en arbetslöshetsförsäkring som verkligen är en omställningsförsäkring som gör att människor vågar byta jobb, hoppa från det ena till det andra. Jag återkommer till det lite kort sen. Men när det gäller den här frågan om livslångt lärande och kompetensutveckling så kan man säga att dels handlar det om den högre utbildningen. Idag dimensionerar vi den högre utbildningen utifrån hur många 19-24-åringar det finns i Sverige. Och då menar jag, då har man inte förstått arbetslivets och individernas behov. Vi måste ha möjlighet att under ett helt långt arbetsliv fylla på med kunskap i form av fristående kurser till exempel på universitet eller att faktiskt mitt i yrkeslivet kunna byta karriär. Att gå från att vara bibliotekarie till att bli sjuksköterska också när man är 40 år. Det är den ena delen som handlar om just statens ansvar för den högre utbildningen. Möjligheten att kunna ställa om under ett helt yrkesliv. Den andra delen, det handlar ju om kompetensutveckling inom ramen för arbetsgivaren. Och där tycker jag att det är så spännande att titta på just ert arbete. Jag vill verkligen berömma er för det idoga arbete som ni har gjort och som ni gör nu för att få till den här akademiska specialisttjänstgöringen. Och att ni försöker hitta nya former för att lösa bristen på specialistsjuksköterskor. Försöker hitta nya sätt att nå fram via ert samarbete med arbetsgivarna. Så all lycka till med det. Och jag... där flög champagnekorken. Jag tycker det passar väldigt bra just när det gäller den här frågan. Jag är säker på att ni kommer att kunna inspirera många andra förbund och jag hoppas att det är många champagnekorkar som ska flyga i luften med de framgångar som jag hoppas att ni också ska se här längre fram. Kort också bara, vi har jättestora gemensamma utmaningar för välfärden i framtiden. Vi har tagit fram en rapport tillsammans med Statistiska centralbyrån som visar att det finns stora behov av välutbildade i vård, skola och omsorg de kommande åren. Ungefär 100 000 fler behöver anställas bara till 2020. Och fram till 2030 så kommer vi att ha stora brister på välutbildade. Och det är här ni också kommer in. För att ta ett exempel, vi kommer att sakna 29 500 sjuksköterskor 2030. Å ena sidan kan man säga så här, vad bra, fantastiskt, detta är en framtidsbransch. Men för att klara detta så behöver man också se till, och här har politiken också ett viktigt ansvar. Då behövs det bättre löner och villkor för att se till att de här jobben blir ännu mer attraktiva så att vi klarar kvaliteten i välfärden i framtiden. Så på det sättet är ju era villkorsfrågor också viktiga för alla förbund i TSO. Därför att det handlar om vår gemensamma välfärd. Och ni ska veta att vi står verkligen bakom er i era krav på villkorsförbättringar. Det går att säga mycket också om stressen och pressen. Det som är väldigt positivt är att 87% av alla medlemmar i TSO-förbunden tycker att det är lustfyllt att gå till jobbet. Men det är stressen och pressen som dränerar oss och vårt arbetsliv. Och ibland har jag upplevt att alla inte förstår allvaret när det gäller just stress och ohälsofrågorna. Att man viftar bort det.
Men faktiskt är det så, när Arbetsmiljöverket tittade 2007 på hur många som faktiskt hade dött utav arbetsrelaterad hjärtinfarkt, så var det 440 personer. Och jag lovar er, Arbetsmiljöverket, de överdriver inte. Och ytterligare 2800 personer hade insjuknat på grund utav arbetsrelaterad hjärtinfarkt. Så stressfrågan är helt avgörande, att vi får rimliga villkor, att vi har tid för återhämtning. Det måste sättas ett större fokus på arbetsorganisation, ledning, styrning. Och vi behöver dessutom veta mer om hur det moderna arbetslivet påverkar oss som människor. Vårt uppdrag i TSO är ju också att säkra en partsmodell som kan vara levande. Och säkra förutsättningarna för de här kollektivavtalen, möjligheten att kunna som starka parter ta ett ansvar. Och utifrån det så har vi bland annat tagit fram en film i TSO som jag skulle vilja visa er nu. Den är 3 minuter lång, men håll till godo. Good? Good here? I've tried it all. Kabbalah, Kundalini, Kama Sutra, raw, vegan, Mediterranean. But it never really felt like me. But last year, I found this way of living like a Swede. It's all based on the Swedish part model, like Swedish karma. You do good, you get good, you know? The first thing I did was negotiate with my dad, my boss, into giving me 6 months paternity leave with 90% pay, like a Swede. Look, my intelligence is rubbing off on him already. I met Joe through some celebrity clients, living like a Swede. I am. Let's get it started. You're the boss. Go! Good job! You're a goddamn moose, Joe! Time's up! I saw a big improvement from down here to up there. Yes, I did. Woohoo! See you next year. She's great, but expensive. The Fritz Ward drug doesn't really get you much when you're dealing with a celebrity PT like Britney, but I can spend my Fritz Ward any way I like a Swede. Why does Joe live like a Swede? Because he can, working for his dad, and being rich gives him opportunities that other mortals just can't afford. It's a status thing. You know, 10 years ago it was a expensive watch that did it. Today, you live like a Swede. The perfect wave. It's coming. Soon. Oh, for sure. Vacation is all about quantity. You're supposed to get 2, but, you know, I talked to my boss and I got 6 weeks. Trying to get 7, maybe 8. Like a Swede. I almost got 2 weeks. I mean, I had to use my 6 days, but I'd love to get 6 weeks. I mean, I wouldn't just watch the waves. I'd maybe get in the water. Joe likes to role play like he's retired with employer pension. Like a Swede. Fruits, easy to chew. Yes, Joe, it's very easy to chew. You're not even putting it in your mouth. Joe lives like a retired Swede, like once a month, pretty regularly. You've seen my black. Every time. I guess not all Swedes are filthy rich, but since they all have the same benefits that Joe enjoys, I believe they must have built their system a different way. Might I have a bit of that nuba? Oh my. You guys like to join me in singing like a Swede? Yeah. To make a thriving business, it takes two like a Swede. They represent the yin and yang, they do like a Swede. Unions over here, employer federations there, that discuss and agree for all the like a Swede. Decisions can be made without the state like a Swede. In any kind of problem, they'll set straight like a Swede. Cause when they get together and they make conditions better, you can tackle any problem in the world like a Swede. God. Are you guys familiar with Squeeze Day? Anyone? Well, if a holiday falls on like Thursday, you don't want to go to work on Friday. You take a Squeeze Day, you don't go to work on Friday. Sounds like a vacation. No, yeah. Squeeze Day. It was a vacation day, I call it. Det verkar som att ni gillade den. Härligt.
Det har faktiskt också väldigt många andra gjort. Vi hoppades att kanske 100 000 skulle se den på YouTube. Men senast jag kollade var vi uppe i över 615 000. Och den har visats i över 200 länder runt om i världen. Vi har till och med varit med i någon talkshow i USA. När man ringer till så och frågar, how do you do that? Liksom, förstår inte. Och då får vi möjlighet att prata om partsmodellen. Men ambitionen är ju såklart inte i första hand att prata om den i liksom utomlands. Utan det har ju varit att sätta fokus på den här hemma. Jag har träffat alla politiska ungdomsförbund utom Sverigedemokraterna då, men just för att diskutera vad finns det för nya utmaningar som vi kan lösa via partsmodellen. Och strategin här, det handlar ju inte om att de bara ska förstå partsmodellen, för det är det vi försöker också utbilda dem i. Utan det handlar också om att de ska älska den här partsmodellen så att vi kan värna våra möjligheter att via kollektivavtal i framtiden också göra skillnad. Och det här använder vi såklart i allt det arbete vi gör i att värna den fria förhandlingsrätten, inte bara i Sverige utan i allra högsta grad på den europeiska arenan, men också globalt. Att visa att vår modell är en win-win-modell. Och jag tror att det som Cineva också sa i inledningen igår som är viktigt för att vi ska vara relevanta och kunna vara starka också i framtiden, det är ju att om någonting är dåligt så ska vi inte bara säga att det är dåligt. Vi ska också bidra med konstruktiva förslag. För det är på så sätt som vi också stärker våra möjligheter att få genomslag och kunna förändra. Så att det är viktigt. Lite kort. Vi har ju två val framför oss. Europavalet 25 maj. Det har en väldigt stor betydelse för Sverige. Vi vet att 60% av vår export går till länder inom Europa. Att det går bra för Europa är också viktigt då för Sverige, för vår konkurrenskraft, för vår välfärd. Vi vet att 70% av lagstiftningen som vi har här hemma påverkas på olika sätt av EUs lagstiftning. Och det som är väldigt oroväckande nu, det är ju de röster som höjs för ett mer slutet Europa. Vi har främlingsfientligheten som växer i ett antal länder. Vi ser också en backlash när det gäller kvinnors rättigheter, kvinnors rätt till sin egen kropp. Bland annat ett väldigt kraftfullt abortmotstånd som plötsligt har liksom börjat dyka upp. Och som partipolitiskt fristående facklig organisation så tycker jag att det är viktigt att säga, gå och rösta. Ni får rösta på vilket parti ni vill, men rösta på ett parti som står upp för mänskliga rättigheter, fackliga rättigheter och för allas lika värde. Det är otroligt viktigt att vi sänder det budskapet. Vi har också val i september och det finns ju många saker på vår önskelista. Men de två saker som vi har prioriterat i TSO som vi vill ska stå i regeringsförklaringen efter valet oavsett vem det är som blir statsminister. Det är för det första ett höjt tak i arbetslöshetsförsäkringen. Det är inte rimligt att det inte har höjts på över 10 år. Att vi har 14 960 kronor från A-kassan om vi blir arbetslösa idag. Det gynnar inte rörlighet och omställning. Det gör att människor blir rädda för att byta jobb. Det andra är ju en tredje månad i föräldraförsäkringen. Därför att vi vet att kvinnor har högre utbildningsnivå än män ända sedan 1980-talet i Sverige. Och vi lever jämställt i jämställda relationer fram tills den dagen då barnet kommer. Det första barnet kommer. Då halkar vi tillbaka i de gamla könsnormerna. Jag är så glad att se också de här genusyrsel och vad ni kallar det, som det arbete som ni jobbar med, Cineva. Men vi vet att föräldraförsäkringen är en nyckel till att skapa jämställdhet, både i relationer men också för ett jämställt arbetsliv. Så det är ett viktigt krav från TSO att nu ta steg mot ytterligare då en tredje månad i föräldraförsäkringen. Det finns mycket annat också när det gäller en skattereform som gynnar utbildning och ansvarstagande och företagande. Att vi har tillräckliga skatteintäkter för de behov vi har i välfärden i framtiden. Den högre utbildningen är viktig och så vidare. Så att det finns mycket på vår agenda just nu och där jag också är väldigt glad över att vi gemensamt driver de här frågorna. Det är ett starkt stöd för oss allihopa, det samarbete vi har. Slutligen då så skulle jag bara vill jag tacka er. Jag vill tacka er för att ni står upp för allas lika värde.
Vi som arbetar fackligt, vi kan aldrig acceptera vare sig hot eller våld. Vi kan inte acceptera diskriminering i några former, oavsett det handlar om diskriminering på grund av kön, sexuell läggning eller vilket ursprung man har. För oss, tycker jag, som fackliga, vi kan konstatera att vi är duktiga på att förhandla och vi är duktiga på att kompromissa. Men vi kompromissar aldrig med våra grundläggande värderingar. Det är viktigt. Vi vill ha ett samhälle och ett arbetsliv som håller samman. Vi delar inte upp människor i vi och dem. Vi vill ha ett samhälle och ett arbetsliv som präglas av öppenhet, sammanhållning och respekten för alla människors lika värde. Tack för att ni lyssnade.